Programmet presenteras av Sportson. Vi kan cyklar. Hoppas allt är bra med er och välkomna ska ni vara till Husqvarna där vi den 3 till den 5 september körde Husqvarna MTB-tour som bestod av 3 stycken etapper där vi inledde med en prolog uppför berget ifrån liftstugan i botten av Strutsabacken hela vägen upp till IKHPs klubbstuga. Etapp 2 kördes sedan som ett klassiskt XCO som även hade UCI C2-status och sedan avslutade vi det hela med ett short track race på söndagen. Snabbaste åktid på de 3 etapperna stod som totalvinnare och i detta sammandraget kommer vi fokusera på elit och juniorer ifrån deras XCO-lopp från lördagen. Men innan vi går in på dagen tar vi ett snack med bland annat banansvarige Stefan Stolpe. Den långa banan är ju nästan till identisk så som vi förhoppningsvis kommer ha den på världscupen. Det är egentligen en hel del nya tekniska delar som vi provkör idag som är nya då för världscupen som vi har ändrat sedan vi hade EM här 2016. Så grunden är ju banan samma som EM men vi har spetsat på den med ytterligare en del svåra partier och en del single trail och trevliga delar. Mm. Alltså det är ju stundtals ganska tekniskt överallt faktiskt skulle jag säga. Man har lite vila när man rundar den här gölen liksom där det är platt och snabbt. Annars är det ganska tekniskt det mesta. Vi har med det klassiska droppet här, trädroppet. Vi kallar det Fall of Fia, vi får se vad det heter på världscupen. Men det är egentligen det sista rejält tekniska innan man når upploppet. Ja, men jag var här i våras och körde och då är det lite annorlunda mot då. Men jag tror den ska passa mig ganska bra. Jag ska ju vara duktig uppför så det är mycket uppför. Eller bara försöka hänga med de snabba utför så ska det nog gå hela vägen. Blir det en bra genomkörning för världscupen år 2023? Ja, precis. Det blir det. Det var kul att köra den här. Så det, jag tror det är en jättefin bana. Han har gjort ett grymt jobb här. Så det, jag tycker det är riktigt häftigt. Så det ska bli kul. Fredagens prolog i här elitklassen, ja, den vanns av Mattias Wengelin från Lena Sports CK som i och med detta fick ikläda sig ledartröjan inför dagens XCO-etapp som alltså även kördes som en UCI C2 vilket innebär att UCI-poäng fanns att hämta. Utöver Mattias finner vi många starka namn till start med bland annat Axel Linde, Jesper Svensson, André Eriksson med flera. Det blir kul. Kul med lite backar. Ska vara på lite grus som speedwayförarna och så att det inte bara står och spinner när man ska iväg. Sen blir det en intressant första kurva här. Men förhoppningsvis så går det bra. Första kurvan? Nej men den starten är lite längre fram nu i år. Så det kan jag tro inte vara, ska vara någon fara faktiskt. Nej men det blir nog bra. Fältet det stretchades ut rejält ifrån start med hög fart var det den så tekniska Jesper Svensson ifrån Skövde CK som var i tätt. In på första stigpartiet sen var det Mattias Wengelin som anförde tätt följt av träningskompisen Axel Lind. Dessa två herrar fick ganska så tidigt en lucka ner till de jagande cyklisterna och närmast där bakom så var det Mikael Olsson från Sekosundet och Samuel Örnborg från Varbergs MTB. Uppför passering sen var det Mattias Wengelin som anförde för Axel Lind med den jagande Olsson. Lite längre ner hade så även Jesper Svensson nu fått upp farten rejält och närmade sig speciellt i de lite mer tekniska partierna. Det är bra.
Ja, fina vyer över Vättern då Mattias Wengelin försökte grilla Axel Lind rejält, men sistnämnde skulle visa sig ha bra krut i benen idag. Ute på varvet satte så Axel Lind in en rejäl fartökning som inte Mattias Wengelin kunde svara på, och han fick således en lucka ner till Wengelin. Axel drygar ut, det är 11 sekunder mellan Axel och Mattias. Ja, 3 sekunder. Ut på det sista varvet hade så Axel Lind en bra lucka neråt, men med den jagande Wengelin kan man aldrig vara säker. På en tredje plats på utgången av sista varvet hittade vi Mikael Olsson ifrån Sekosundet, men som även om luckan var hyfsad var pressad av Jesper Svensson ifrån Skövde Seko. Varberg MTBs André Eriksson, även han ut på sista varvet på en femte plats i nuläget. Ja, Axel Lind, han har verkligen höjt sig till denna säsongen och har varje helg pressat sina motståndare rejält. Idag visar han att han är den starkaste på banan här i Huskvarna. I de tekniska partierna plockade Jesper Svensson ifrån Skövde Seko in mycket på Mikael Olsson ifrån Sekosundet, som med hjälp av sin fina klättrarform ändå kunde hålla en lucka ner till Jesper. Susar ut här, Axel Lind, här med samtalen, även ett hållsalva. Riktigt snyggt. Ja, idag var det verkligen Axel Linds dag som vinner här i Huskvarna i dagens XCO, och på en andra plats hittar vi så Mattias Wengelin från Lenna Sports CK. Mikael Olsson från Sekosundet har lyckats hålla undan för jagande Jesper Svensson och tar därigenom en fin tredje plats. Också in på en fjärde plats hittar vi Jesper Svensson ifrån Skövde Seko som gör en riktigt fin tävling idag. Hur kändes det idag? Det kändes ganska bra. Jobbigt som fan såklart liksom, men jag provade att attackera på vängarna sista. Jag tänkte att jag får bära eller brista lite grann liksom. Och det höll den här gången, så det var kul. Har du några styrkor på den här banan? Vi cyklar ju så pass lika, jag och Mattias. Så båda är starka utför och båda är ganska jämstarka uppför, så att det var mest kanske att jag överrumplade lite grann idag liksom. Annars så känns det inte som att jag var något speciellt bättre än någon speciellt annars, utan det märks att vi har cyklat mycket tillsammans, för vi kör ganska lika, gör vi liksom. Var det taktik eller tog du loppet som det kom? Nej, det var taktik. Jag kände mig ganska bra, så att det stora målen i år har varit SM med de här resorna, så det känns det kul att kunna prova lite på de här. Hade det inte hållit och jag hade varit 3-4 så hade det känts okej också, för att jag testade i alla fall liksom. Så. Ja, men jag är nöjd om man tänker med tanke på hur det kändes igår, så jag är nöjd att jag blev trea. Jag var sjukt rädd för Jesper, han kör så sjukt mycket snabbare än mig nerför, så jag har lite öva på. Är det nerför att känna att du tappar på en sån här bana? Jag tappar alltid nerför. Så det, ja, men det bara varit uppför, det har nog gått ganska bra, men det är bara att öva och se om någon kanske vill lära mig. Jag får gå i skola hos Jesper, så kanske jag kan bli lite snabbare. Min upplevelse är inte så mycket, ja, så gå i skola hos dig. Igenom, liksom. Ja, det, vi får ta några tekniklektioner. Så hade vi slangen utför hus där. Jagande bakom, så det, ja, idag så kände jag mig riktigt bra utför. Jag försökte köra mitt egna race och köra snabbt nerför och sen ta det lite lugnare uppför. Det lönade sig. Jag körde riktigt bra idag faktiskt. Nej, men Axel var snäppet vassare idag. Var kanske lite generös och otaktisk i början. Han bara låg och bombade och hade han på rulle där. För sen
Jag tror det var det på när vi hade 3 varv kvar kanske, något sånt där. Ja, ungefär halvvägs där. Låg jag bakom han ett varv och kände bara shit, han är stark, det är jobbigt där. Sen släppte han fram mig på näst sista och då kunde jag liksom slappna av lite mer då. Och sen när vi kom precis innan vi slog runt vattenpölen här innan varvningen på sista, då ställde han sig upp och bara ja, skicka som bara den. Och då kände jag, försökte hänga på, men nej, det gick inte. Det var ett hårt race. I damelitklassen var det CK Masters Emma Belfort som vann gårdagens prolog, följt av Åsa Erlandsson från Varbergs MTB, och så hade vi Hanna Milved från Kvänums IF på en tredje plats. Damerna, de skulle idag köra totalt 5 varv på denna så krävande banan här i Huskvarna. Utifrån start var det Felicia Färner från Borlänge cykelklubb som anförde gruppen, men in emot det första stigpartiet tog så Emma Belfort från CK Master över till täten och skruvade upp farten direkt. Emma, ja, hon fick ganska så tidigt in i loppet en ganska så bra lucka ner till de övriga, där det var Åsa Erlandsson som jagade närmast, följt av Kvänums IFs Hanna Milved. Ja, varv efter varv utökade Emma sin ledning i tät, och där bakom var det fortfarande Åsa före Hanna. Hanna Milved, som ju haft lite problem med kramp, valde idag att starta lite försiktigare, något som skulle visa sig vara ett bra drag i dagens race. Åsa Erlandsson, ja, hon började känna av distansen samtidigt som Hanna Milved nu hade börjat skruva upp farten rejält, och efter en stund var hon så i kapp och om Åsa Erlandsson. Ut på sista varvet hade Emma Belfort en betryggande lucka ner till de övriga och susade emot seger här på den andra etappen av Huskvarna MTB Tour. Och så på en andra plats nu ute på sista varvet hittade vi då Hanna Milved. Så gick hon så i mål, dagens vinnare, tävlandes för Göteborgsklubben CK Master Emma Belfort. Det kändes kontrollerat. Ja, det gjorde det. Första varvet slarvade jag lite. Jag råkade åka ett C-spår. Samtidigt som Hugo Eliasson går i mål. Kändes det bra? Det är en rolig bana. Och tvåa i dagens lopp blir Kvänums IFs Hanna Milved. Jag vågar inte gå för hårt första tre, för jag tänkte att nu kommer den jäkla kampen. Den sista två, nu chansar jag det. Det får gå som det går. Jag kände lite i sista backen kramp. Annars är det nog det som är hemligt för mig, inte gå för hårt i början. Ingen kanske annan, det jag gjort. Ingen annan energiplan, inget annat uppe? Jo, ingen energi innan. Förmodligen hade jag för fulla depåer sist, analyserade vi, så att jag provade och det gick bättre. Ja, men det kändes jättebra i början. Första tre varven. Och sen efter typ 3,5 så blev jag väldigt krispig. Så kom Hanna i kapp.
Och då var jag väldigt trött, så det var liksom fokus bara att komma i mål liksom. Ja. Jag hade inte krafterna för att liksom pusha mer. I här juniorklassen blev det norsk seger under prologen då Martin Farstavold från IF Frøy vann, följt av Kasper Karsestedt från Sekon Athensæter och Henrik Farstavold, även han ifrån IF Frøy, blev trea. Nu var det dags för dem att köra dagens XCO. En som stortrivs här i Huskvarna och på dessa stigarna, ja, det är ju hemmaåkaren Hugo Sandin från IKHP. Det var nu han som anförde in på det första stigpartiet för dagen. I damjuniorklassen blev det seger för Tilda Hylén från Falu Seko, tillika svensk damjuniormästare i prologen. Följt av Ida Ossiansson, Kvänums IF och Agnes Abrahamsson ifrån Seko Master. Nu skulle även denna klass göra upp under etapp 2 av Huskvarna MTB Tour. I damjuniorklassen var det den startsnabbe Agnes Abrahamsson ifrån Seko Master som anförde gruppen. Farten var rejält hög i här juniorklassen idag, där vinnaren ifrån prologen Martin Farstavold fick en lucka till en trio bestående av Måns Eliasson IKHP, Sondre Rocke ifrån IF Frøy och Hugo Sandin ifrån IKHP. Tidigt in i loppet fick talangfulla Tilda Hylén en lucka ner till de övriga och skulle visa sig svårslagen idag. Där bakom hade vi Agnes Abrahamsson och Tove Danenell som jagade närmast. Martin Farstavold från IF Frøy krigade på i tät, men där bakom jagade starka trion rejält och plockade in tid, anförd av Måns Eliasson. Jaga du killar! Jaga, jaga! Tilda Hylén utökade varv efter varv, men om andra och tredje platsen var det desto tajtare mellan de två Seko Master-tjejerna Tove Dandenell och Agnes Abrahamsson, där Tove hade stått för en stark uppkörning under loppet. Kom igen Tove! Det var Hugo Sandin som skruvade upp tempot rejält och efter en stund var den jagande trion i kapp ledande Martin Farstavold och sedermera också förbi. Nu hade vi alltså ett omvänt läge där totalledaren Martin fick jaga en trio i tät. Tilda Hylén gick ut på sista varvet i en stor ledning och bara ett tekniskt haveri kunde sätta käppar i hjulet för henne. Där bakom hade nu Tove Dandenell gått i kapp och om Agnes Abrahamsson i fighten om andra platsen. På utgången av sista varvet hade så även hemmaåkaren och den så talangfulla Hugo Sandin gått ifrån och hade en ganska bra lucka ner till klubbkompisen Måns Eliasson. Och på tredje plats låg nu Martin Farstavold. Ja, hemmaåkare. Ja, visst är det så. Det är även tvåan kommer ju strax också hemmaåkare, så det är intressant. Det är kul. Bra!
På en fjärde respektive femte plats hittade vi nu Kasper Kärsestedt från Sekonatin Säter och Jakob Söderqvist från Sundsvalls cyklisten. Hugo Sandin kör snabbt på det sista varvet och det fanns inget som kunde stoppa honom och han vinner här idag i juniorklassen före klubbkompisen Måns Eliasson och IF Fröjs Martin Farstavold. Jo, det var bra känsla faktiskt. Ja. Denna året kör vi ju faktiskt världscupbanan som är tanken att ha till världscupen här några år. Lite mer utmanande, mer höjdmeter, roligare. På andra platsen bland dem. I damjuniorklassen vinner Tilda Ylén efter en rejäl uppvisning idag. Hon vinner för Tove Dandenell från CK Master som gör en stark uppkörning. Och på en tredje plats hittar vi CK Masters Agnes Abrahamsson. Det kändes bra. Vad tycker du om banan? Jo, men den tycker jag är rolig. Den är tuff. Men den är... Har du kört här förut? Ja, men det är lite omgjort nu. Men annars har jag kört här. Vad tycker du om nya dragningarna som de har gjort inför världscupen 2023? Ja, jag tycker den är bra. Det är väl lite svåra A-linjer som jag valde att köra B. Men annars, det är väl bra. Du kände dig lite trött igår, sa du. Men hur kändes formen idag? Nej, den kändes sämre idag. Men det var nog bara pannbenet som, och huvudet som fick jobba. Men det, ja. Och hur hårt fick du kriga idag för att ta en andra plats? Nej, väldigt många gånger. Eller hela tiden. I alla backar. Och i alla nedförsbackar också. Försöka släppa bromsarna. I totalen efter dessa tre dagarna i Husqvarna MTB Tour så hittar vi här i elitklassen Axel Lind från Team Ormsalva Athletic Club som vinner totalt före Mattias Wengelin från Lena Sports CK och på en tredje plats hittar vi Jesper Svensson från Skövde CK. I dam elitklassen vinner Emma Belfort från CK Master totalt före Hanna Milved från Kvänums IF och Åsa Erlandsson från Varbergs MTB. Det här är juniorklassen där vinner hemmaåkaren Hugo Sandin från IKHP totalt följt av våran norska vän Martin Farstavold från IF Fröj och IKHPs Måns Eliasson blir trea. Sist men inte minst så vinner Tilda Hylén från Falu cykelklubb i damjuniorklassen följt av Agnes Abrahamsson från CK Master och Felicia Hentonen från Kvänums IF blir trea i totalen av Husqvarna MTB Tour. 2023, ja, då ska det köras världscup här på dessa banorna här i Husqvarna och då hoppas vi på mängder av publik och hejarop ute längs banorna. Glöm nu inte att följa det svenska cykelförbundet i våra sociala medier så syns vi nästa gång det är dags för svensk cykelsport och en summering av det. Ha det nu gott och ta hand om er.